Nu förstår jag faktiskt inte hur ni har landat i den här slutsatsen. För att, så här, visst, det är ett regionfullmäktige, vi hanterar sjukvård. Det är i vissa fall jävligt stora kostnader, ganska omfattande reformer. Jag har en förståelse för att man inte bara kan klubba igenom vad som helst. Till exempel de här IT-systemen, journalsystemen, jag menar hur dyra beslut det är och sånt där. Det är ju så här hundratals miljoner. Det kanske till slut så landar det i så här, ja, det är transaktioner och grejer på miljardbelopp i förlängningen. Men i det här fallet så är det inte liksom att, alltså karaktären på det här ärendet är ju inte så här superavancerad förslag. Här handlar det alltså om motionens förslag, vilket är övrigt ett jättebra förslag. Det handlar ju om att folk som ansluter till en tjänst ska få ett sms och så kan de se om någon har fått hjärtstopp och så kan de gå dit och rädda livet på en människa. Jag blir så här, jag blir typ mållös över att man kan försöka hitta ett argument emot det. Och kostnaden för det, det är 600 000 i drift per år. Eller vad var det? 500 000. 600. Ja, det kan jämföras då 2019 när politikerna fika för motsvarande summa av politikerna då i Örebro kommun, inte i regionen. Jag tror vi ligger på, vad är det här, 300. Nu har ni slutat med det är bra. Men jag menar så här, det är... Och också så här, vad är... Och nu pratar vi inte gräddtårta. Nu pratar vi liksom rädda liv. Och det är inte avancerat att säga bara... Du efterfrågar evidens, Berset. Du vill ha evidens... Och forskning, vad är det som är så svårt? Vi har en möjlighet att det räcker med att vi räddar ett jävla liv. Så är det ju, är inte det värt 600 000? Vad är det vi är väl här för att vi vill förbättra sjukvården? Det är väl det som är liksom grundsyftet i att vara regionpolitiker någonstans. Vad är det ni, gå gärna upp och liksom, vad är det ni vill undersöka? Vad är det ni vill forska på? Hur länge hade appen funnits? 2010 eller vad? Hur länge? Ja. Vad är det för fakta du saknar för att kunna ge ett grönt ljus till människor som vill rädda liv? Så här, infrastrukturen finns ju redan på plats. Folk är redan anmälda, som du var inne på. Alltså så här, jättemånga människor finns där som kan understödja i ett akut fall. Liksom. Det är så sjukt det här alltså. Jag fattar inte. Jag känner mig jättedum. Jag förstår verkligen inte hur ni kan säga nej till det här. Det finns ju redan. Det enda som saknas är att vi bara ska dra bort våran kladdiga, söliga hand från det här och bara säga ja. Och sen är det klart. Svara. Skriv upp dig på talarlistan och berätta. Vad är det för underlag du saknar konkret? Andreas Svahn, Socialdemokraterna. Presidiumledamöter och åhörare. I hälso- och sjukvård så lär man sig snabbt att det finns två centrala begrepp. Evidens och beprövad erfarenhet. Det vill säga att man har utvärderat. Man har lärt sig av tidigare arbete. Är detta en bra metod? Är detta ett verkningsfullt behandling? Ni som har bemödat er att läsa svaret på motionen har ju då läst att i det här fallet så har det gjorts några mindre utvärderingar som inte ger några som helst vägledning. Det pågår två stycken gedigna utredningar, uppföljningar i just Danmark som har, precis som jag sagt i talarstolen, har använt systemet under många år. Faktainsamlingen för dem beräknas vara klar 2025-2026. Det ska bli intressant att följa. Visar de att det finns en påtaglig nytta av att jobba på det här viset som motionären önskar, så är jag den första att stå i den här talarstolen och säga att absolut inför vi. Men vi ska göra när vi vet att det fungerar, att vi faktiskt har nytta. Så att inte de här pengarna faktiskt skulle göra mer nytta någon annanstans. Viktor Tullgren, Socialdemokraterna.
Presidie, ledamöter och åhörare, jag har egentligen mest en fråga. Det här är min nördighet vad gäller lagar och beslut och sånt där som gäller. Alltså enligt kommunallagen så är det, tror jag, 11 kapitlet 14 paragraf, 15 paragraf, så står det att om fullmäktige beslutar om utgifter under löpande budgetår ska beslutet också innefatta anvisning om hur utgiften ska finansieras. Vad jag förstår är det här ett beslut om en utgift. Det finns en kostnad associerat med detta. Vilket rimligen betyder att motionssvaret också måste säga var pengarna ska tas ifrån. Eller motionen måste säga det, och det gör den inte. Och det borde rimligen förtydligas i så fall. Är det tanken att det här ska tas från nämnden sin nuvarande budget, eller hur ska det här skötas? För det är ändå en viktig del av själva godkännandet av att vi i alla fall är klara med var pengarna tas ifrån om man godkänner det. För det är, och det är dessutom lagkrav på det, så gör vi inte det kan man överklaga beslutet och sen kan det rivas upp. Tack så mycket. Anna Ragen, Moderaterna. Tack för ordet, ordförande, presidiet, ledamöter och åhörare. Vi pratar om evidens. Det är fantastiskt. Vi har evidens på att sekunder och minuter räddar liv. Och så plötsligt tappar vi totalt omdömet och börjar prata om att vi ska vänta på forskningsrapporter. Om medborgare lyssnar på det här, då tycker de att vi är helt galna. Här kommer ett utmärkt förslag på hur vi ytterligare kan rädda liv. En kostnad som är marginal i förhållande till de liv vi räddar och det värdet. Jag tror att vi måste använda sunt förnuft. Jag yrkar bifall till motionen. Marcus Allard, Örebropartiet. Ja, men återigen, så evidens för vad då? Alltså det ni argumenterar emot här är ju, funkar HLR? Det är ju på riktigt det ni argumenterar emot. För hur länge ska ni utreda det här? Alltså, står alla bakom det här? Ni sitter där som så här, era stolar. Fattar ni inte vad det är ni håller på att rösta för här nu? Förstår ni inte själva alltså, hur sjukt det här är? Så det handlar om att man ska kunna få ett sms och se om någon har något hjärtstopp. Liksom. Och det är så här, vad då utreda? Vad är svara på frågan. Vad är den konkreta risken? Vad är risken med det här? Vad är det ni är oroliga för? Vad är alltså, vi måste utreda. Det är ju helt sinnessjukt. Och det är så här, jag kan garva åt det, men jag blir så jävla upprörd. Jag pendlar i olika tillstånd av att stå i kommunfullmäktige och regionfullmäktige. Att man blir så här, man pendlar mellan så här, ska jag skratta eller gråta? Vissa dagar sitter man bara helt likgiltig och spelar på läppen, för man är ju van vid den här skiten. Men nu är det så här, bara, nu är det en ny nivå här alltså. Nu är det bara så här, nu argumenterar ni mot huruvida HLR fungerar. Och om det är en stor risk att man ska skicka ett sms till någon. Alltså, och vad spelar det för? Vem? Alla försök är väl är ju bra. Alltså, eller tänker ni att folk kommer dö mer av det här? Vad är det här? Svara på det här konkret nu. Vad är det ni vill undersöka och som ni menar inte redan är undersökt? För det är väl ändå ganska belagt att ju fler som kommer fram och kan utföra HLR räddar liv. Fler har ju varit inne på det i debatten. Jag ska inte landa i den så här idiotdiskussionen om så här, funkar HLR eller inte? Utan bevisbördan ligger faktiskt på er. Vad är det ni ska ha här? Alltså, vad är det ni vill utreda konkret? Vad är det som fattas? Vad är den stora risken? Är det något ni inte vågar säga i debatten? Eller vad är det liksom? Och sen sådana här konstiga så här byråkratargument. Bara, men hur ska man finansiera det? Det är också så, alltså, tack för det, Inge. För fan vad bra. Det är, alltså, och också att du tror att det är viktigt som du framför i debatten. Alltså det ramar in så perfekt vad den svenska politikerkåren är idag. Ska vi rädda liv, ja eller nej? Man måste nog utreda frågan. Vi kan återkomma om ett svar 2026. Och det som gör att så här, skrattet fastnar lite i halsen, det är att fram till 2026 så kommer fler medborgare dö i saker som vi hade kunnat förhindra med den här typen av tjänst. Det är det vi tar beslut om nu. Replik begärd av Berset Persson. Varsågod.
Tack, ordförande. I svaret på motionen så anges det också vem det är och vilka rapporter, analyser eller liknande som har gjorts. Och det är de som uttalar sig lite grann om att det inte är tillräckligt vetenskapligt om det här gör nytta. Jag kan tycka att det självklart låter väldigt nyttigt om flera kan, som är i närheten som kan bidra och rädda liv. Men det är inte jag som säger att det inte är så. Att det är inte säkert att det blir så. Det är inte jag som säger det. Jag har en debattartikel från mig med rubriken "Ej visat att SMS-livräddare verkligen räddar liv". Det är inte jag som har skrivit den. Det är en hälsoekonom som har skrivit under den. Det är en docent och en överläkare som har skrivit under den. Till exempel, det är inte jag som ifrågasätter det här. Det finns de som förstår sig på det här som säger det kanske inte gör så mycket nytta som man tror. Låt oss utvärdera det här för att återkomma i den här frågan. Tack. Genmäle Marcus Hallard. Men ni svarar, alltså det... extremt konstigt svar. För övrigt så står det ju handlingen så här att man har tittat på det här med mobilarm till volontärer vid hjärtstopp, och så står det uttryckligen i ert svar. Där konstaterades att ett flertal studier har visat att tid från larm till påbörjad HLR har kunnat förkortas, samt att antalet genomförda HLR-insatser med eller utan bärbar hjärtstartare har stigit. Sen kommer nästa mening. Det finns däremot ingen relevant patientnära evidens av hög kvalitet och med god vetenskaplig tillförlitlighet. Vad är det liksom... vad är det som ni saknar konkret? Jag har hört att ni saknar evidens och vetenskaplig tillförlitlighet. Du var inne på att vi inte vet om det räddar liv. Vad är det för vansinne? Alltså, det är klart som fan det räddar liv. Eller vad, menar ni att det finns en risk att vi tar liv genom att ha det här? Vad är det för stor gamble? Och också typ så här, det är ju så jävla små summor i sammanhanget som det handlar om. Jämfört med alla andra grejer som ni alltid gamblar om. Ni kan kasta ut så 10 miljoner på konstverk. Det är ingen så här, räddar det liv? Finns det evidens på det? Thomas Olo, Moderaterna. Presidio, åhörare och alla som lyssnar fick det bli den här gången. Jag är lite trött på den här diskussionen. Jag tycker den är väldigt märklig. Om nu Nex Branco lyckas rädda cirka 6 liv per år, det kanske inte är en evidens, men det är nog jättekul för dem som varit räddade. Och i synnerhet deras familj. De tyckte då var hoppsan och tycker väl att det med evidens kanske inte var det viktiga. Men kan vi förstärka antalet kunniga personer som kan rädda liv i vårt län med kanske 1000 stycken, så i min matematik så får jag till att då måste ju säkerheten eller möjligheten att rädda liv öka om vi är desto fler som kan vara på plats. Sen är ju Närkes brandkår och snabbast på plats när det gäller hjärtstopp. Och det har då räddat cirka 6 liv. Det är ju kul, som jag sa, det är kul för dem då. Men jag tycker att det är lite konstigt att de säger nej med tanke på att det är 11 regioner som har sagt ja. Och har de sagt ja för de tyckte det var hoppsan, eller trodde de verkligen att det här ska vara bra? Och jag tror att de tror det här är bra. Så jag tycker att ni ska backa och faktiskt bifalla den här motionen, för den är viktig för den som drabbas och deras familjer. Tack. Fredrik Askhem, Liberalerna. Ja, börja med att tacka för engagemanget i den här debatten. Jag tycker att det här är en bejakande fråga. Det finns liksom, jag håller med Marcus här, att det finns liksom inget nej, det finns inget handbroms, tycker jag. 80% av Region Skåne, jag vet inte om de har gått in, men de är på väg. När de går in så täcker det här upp 80% av Sveriges befolkning. 80% av Sveriges befolkning kan få den här hjälpen då.
men inte vi i Örebro län. Och därför känns det ännu mer som en bejakande fråga. Och det här med juridik och annat, ja, det måste väl ha varit någon jurist i någon region som har kikat på de här frågorna. Och där borde finnas evidens i svaret hos dem. Har vi lyft luren eller har vi skickat ett mejl och kollat deras ställningstagande? Kanske gjort, men det står inte i svaret. Det är så här att också Thomas Volo, 43% av fallen har jag fått en statistik på ifrån Heartrunner som när jag kollade med dem säger de att då är en frivillig på plats. I 43% av fallen är en frivillig på plats före blåljus. Även då Nerikes Branko kanske. Men de verkar vara väldigt snabba. Så att det här är ju en möjlighet för den som får ett hjärtstopp att överleva. Och jag tycker som sagt var återigen bifall till motionen. Det här är jätteviktigt. Då går ordet till Patrik Nyström, Sverigedemokraterna. Tack för ordet, ordförande, ledamöter och åhörare. Jag vänder mig lite grann här till den socialdemokratiska ledamoten Viktor Tullgren. Du var uppe här i talarstolen och upplyste oss alla så förtjänstfullt om att om man ska lyfta motioner och de ska finansieras på ett eller annat sätt så måste det då finnas ett kostnadsställe och du påpekar att det finns en kommunallag som ska efterlevas. Jajamän, allt bra så. Men tittar man på hur du, Viktor och ditt parti exempelvis presenterar era handlingsplaner. Där ni lyckas leverera ett värde på handlingsplanen. Ni klarar av att leverera 75% och ta det de här 414 miljonerna som ni har presenterat. Det felar 25%. Ni har plockat in siffrorna i handlingsplanen i ekonomin för det här året. Det jag vill komma är att samma regler och samma tänkesätt som ni använder er utav borde du kunna använda er utav i debatten när du går upp och kritiserar dina politiska motståndare. Ni har inte finansiering för era förslag som ni presenterar. Ni klarar inte ens att hålla budgeten. Här presenterar vi förslag på lösningar för att kunna rädda liv. Och du går upp och börjar raljera om någon kommunallag. Alltså kom igen på riktigt. Replik, Viktor Tullgren, varsågod. Kära Patrik, raljera om kommunallagen. Nej, alltså, jag brukar vara en sån här tråkig person som tycker att det är praktiskt att man följer lagar. Men det kanske är sådär hehe och hepp hepp i det här stället. Nej, men ärligt talat, min fråga var egentligen var pengarna tas ifrån och jag tycker att det här är liksom en generell fråga. Om man från fullmäktige lägger uppdrag, och det här är alltså kommunallagen, så ska man säga var pengarna kommer ifrån. Om man i nämnden hanterar en fråga så är det nämndens uppdrag. Det är inte samma paragraf, men det här är liksom ganska enkelt. Jag antar att man kan göra en komplettering av vad ni nu har motionerat om, men alltså det är seriöst. Det är det så att ska man besluta om en utgift så ska man ha en finansiering för fullmäktige. Annars får man ta det i budgeten. Det här är liksom inte en åsiktsfråga eller allierande. Det här är liksom kommunallagen som den står i. Och det är lite viktigt just när man tar beslut i fullmäktige som innebär att vi ökar kostnaden för en nämnd, om det nu är nämnden, att det kommer med en finansiering. Det är liksom kommunallagen. Och det här är liksom, det här kanske också en fråga till presidiet. Jag är inte 100% säker på om vi får beslut i den här frågan. Jag kanske ska rycka det som en åsiktsfråga eller ordningsfråga, men det här, jag är faktiskt lite fundersam på det här, för när vi säger att vi ska lägga till en utgift så står det i kommunallagen att det ska finnas en finansiering. Det är inte beslutspunkten. Vad sa du? Läs beslutspunkten kanske först. Nej, ingen debatt över, ni får begära ordet en och en. Ja, om vi ansluter oss så blir det en utgift. Det kommer med en utgift. Eller menar du att nämnden själv ska få bestämma? Nej, men ställ inte frågor, det blir hopplöst. Han frågar när han får ordet. Eller han svarar när han får ordet. Så, genmäle Patrik Nyström. Tack för ordet, ordförande, ledamöter och åhörare. Och tack för vad det nu var du ni stod och försökte förklara. Jag hänger inte med riktigt. Men oavsett det,
När du angriper oss och du menar på att vi ska precisera exempelvis kostnadslösningar, vi ska finansiera våra politiska förslag exempelvis genom våra motioner som vi lägger fram. Oftast lägger vi fram utredningar som får påvisa en eventuellt kommande kostnad. Alltså, du sitter och kastar sten i glashus. Därför att med erat så kallade paket med handlingsplanerna så missar ni målet med 100 miljoner kronor inför det här verksamhetsåret. Varifrån ska ni plocka de pengarna? Likväl som att du frågar oss ifrån den politiska oppositionen, varifrån ska vi plocka våra pengar för att genomföra de förslag som vi presenterar? Ni är långt ifrån målet själva. Tack. Marcus Allard, Örebropartiet. Berset, skulle du kunna bara säga vilken debattartikel det är så att vi får, höra vilka de här personerna är, alltså med namn och allt sånt där? För det hade ju varit väldigt intressant om du nu vill backa upp med en debattartikel. För det är ju fortfarande, ni driver ju fortfarande tesen att så här, vi har inte tillräcklig evidens för att HLR fungerar. Det är ju precis där det handlar om. Och sen, Thomas, är du brandman eller? Var sitter du någonstans? Var är han? Där? Är du där? Nej, okej, okay, ja. Skitsamma. Men om någon brandman nu lyssnar då, så kanske det är viktigt att de också bör tänka över det så här. Har vi verkligen evidens på att det fungerar att springa in i brinnande byggnader och dra ut folk? Har vi tillräcklig evidens? Har vi gjort tillräckligt många studier i bränder i Danmark så att vi verkligen så här, har vetenskapligt underlag på att vi kan tillämpa den typen av arbetssätt? Har vi anställt tillräckligt många byråkrater som i sin tur kan skriva en rapport och ett förslag till policydokument och handlingsplan kring hur vi gör en utredning på hur man verkligen kan rädda liv genom att gå in i en brinnande byggnad och dra ut en människa? Det här är liksom, det är så här kafkaeskt. Det är så här, processen blir slagen med hästlängder kring den här intellektuella akrobatiken som ni levererar, och sen som grädde på moset, så det klassiska, alltså verkligen så här, modern socialdemokrati i sin essens, när man går upp och drar de här hänvisningarna till någon jävla paragraf någonstans och bara virar in sig i det här. Men faktiskt enligt kommunallagen så bara trasslar in sig i det här argumentet. Men enligt kommunallagen så måste vi ha täckning för det här. Helt missa. Så här, sossen här, poängen, förbi. Alltid. Och det man inte ska göra då, det går in i den diskussionen och försöka trassla ut. Det är bara att låta dem fortsätta illustrera sin jäkla ritual inför svenska folket. För det är det som är grunden här problemet. Att i region efter region efter region så sitter det politiker som styr med liknande tankesätt. Inte bara sossa för den delen. Utan det här är en sjuka i hela svenska politiska förvaltningen. Bara den meningen, alltså så här, har vi evidens för HLR? Det blir typ en större fråga. Det blir en större fråga än bara HLR, så här, än bara SMS-livräddning. För det adresserar verkligen så här, hur sättet ni tänker på. Eller snarare sättet ni undviker att tänka på. Det är där det slår an till så jävla perfekt. Och det är så... Folk kommer ju få hjärtstopp av att kolla på den här debatten. Det är helt otroligt. Det är helt otroligt. Är det? Replik, Thomas Olo. Ja, Marcus, jag är inte brandman, men jag har sett att Närkes brandkårs styrelse i 10 år och är numera viceordförande. Så jag har en del insyn i den verksamheten. Men så mycket begriper jag. Försöker vi inte rädda liv så kommer vi inte rädda några liv. Så det bästa sättet att inte rädda liv är att inte göra någonting. Så varje liv vi räddar genom det här systemet är 100%. Räddar vi ett liv så har vi räddat 100% mera liv än vad vi gör om vi inte gör någonting. Det är väl ganska uppenbar logik. Så jag yrkar återigen bifall för motionen, för den är livsviktig. Tack. Bohammer, Sverigedemokraterna.
Tack ordförande för ordet, ledamöter, åhörare. Ett ledord som har lett mig hela tiden sedan jag började som regionpolitiker, det är att när nöden är som störst så ska hjälpen vara som närmast. Och det här förslaget, den här motionen, den syftar till att flytta hjälpen närmare den som befinner sig i nöd. Och jag kan mitt liv inte förstå att någon kan vara emot detta. Tack. William Sundman, Liberalerna. Tack ordförande. Och jag ber om ursäkt av att jag inte kunde hålla mig från att låta Viktor Tullgren göra bort sig eller kommunallagen. Men det är så att fullmäktige är det beslutande organet och sen har vi styrelsen som är det verkställande organet. Där fullmäktige beslutar kommer regionstyrelsen såklart göra ett ärende på, och då om det finns en kostnad kopplat till det kommer regionstyrelsen bereda ett ärende med hur kostnaden och förslaget ska finansieras till regionfullmäktige att ta beslut om. Det är ju inte ordförande i fullmäktige som kommer skriva under om sms-livräddning, utan det kommer ju vara ett ärende som kommer hanteras av regionstyrelsen. Så där kommer man då fylla upp lagens krav om finansiering. Så tillbaka till skolsalen med Viktor Tullgren om hur kommunal förvaltning fungerar. Tack. Marcus Allard, Örebropartiet. Tack. Men också, så här, vad var planen? Att du skulle gå upp och liksom, så här, hänvisa till kommunallagen och sen bara, ja, nu kommer nog, nu jävlar. Nu trycker jag dit dem. Nu ökar sossarnas väljarstöd i regionen. Nästa gång morfar får ett hjärtstopp, då kommer han sitta där och bara... Ja, fast Viktor Tullgren sa ju faktiskt att det här måste ju beredas i enlighet med kommunallagens paragrafer. Alltså, vad är på riktigt kalkylen? Och samma sak för er övriga som sitter här som ett gäng fågelholkar och sitter av tiden. Gör det inte... Skaver det inte i er gällande hur ni kommer rösta här nu? Ni borde alla gå upp och visa er inför väljarkåren. Så här, du borde visa dig, du borde visa dig, du. Hela raden här, allihop. Alla borde gå upp och förklara så här. Varför är det dåligt med sms-livräddning? Så här, jag kommer ju smälla av när ni gör det. Men... Jag får det så här marshmallows-test, skjuta upp belöning, för att det är ju precis det här vi behöver. Vi behöver mer av att ni exponerar hur ni tänker kring de här sakerna. Och ska ni sitta där och skriva i era små debattgrupper. Det är fruktansvärt när Marcus Allard adresserar mig som politiker. Vad fan ska, väljarna kan ju faktiskt börja få insyn i vad jag tycker och tänker. Det är hemskt. Det handlar om huruvida vi ska rädda liv eller inte. Det är inte en komplex fråga. Vad är det som ska utredas? Det är helt jäkla otroligt. Det säger så mycket om Sverige idag. Replik, Viktor Tullgren. Jag tänkte inte ta för länge här jättelänge, men jag tror att poängen handlar väl inte om att utreda huruvida HLR fungerar, utan huruvida just den här tjänsten ökar antalet personer som överlever. Och det är väl det som egentligen är frågan. Jag menar, HLR är jättebra, men du... Kanske inte så att just en sms-tjänst ökar överlevnadschansen jättemycket, framförallt kopplat till den kostnad som ändå finns med tjänsten. Så det är väl det som är just utredningsfrågan. Är det här, ger de här pengarna den effektivitet man vill ha, eller får man mindre effekt? Det är ju det som är den oklara saken. Att HLR är bra är väl inget tvekan om. Men HLR behöver ju ändå genomföras av någon som kan HLR. Därav den lite mer oklara saken när det handlar om en frivillig tjänst. Men visst, jag förstår att din inställning är att det här är no-brainer och då att man gärna lägger på pengar på det, och det är en åsikt man kan ha, men professionen har ju lite som kommer fram till lite en annan fråga om det verkligen är effektivt. Men jag menar, med oändligt med pengar kan man göra oändligt med saker. Genmäle, Marcus Allard. Ja, det är ju ni som gör ett underskott på 1 miljard, så tala för dig själv, och så slösar du fan 10 miljoner på konst. Oändligt med pengar kan man göra oändligt med saker. Det är det som är grejen, vi har ju inte oändligt med pengar. Och det är därför Örebropartiet har lagt en budget som är välfinansierad. Det var tagit fram en nedskärningsförslag där vi bland annat borde... Alltså så här, de personerna i professionen, vad fan hände med dem?
Finns det alltså någon jävla tjänsteman som har kommit fram och sagt så här: vi har inte utrett färdigt om HLR funkar? Och det är faktiskt exakt det som diskussionen handlar om så här. Man ska få ett sms för att kunna göra HLR. Och då kastar vi tillbaka frågan här då. Vad är den stora risken? Är att vi lägger 600 000 kronor i sjön och att alla som SMS, får ett sms dyker upp och typ bara tittar på den här personen. De kanske sossar. De dyker upp och så tittar de och så bara, vi har ju inte evidens för att det här fungerar. Bara står och liksom låter det hända. Vad var det ni sa? Vi vill vänta och se. Ni fattar ju, man kan ju räkna ut med röven att det här fungerar. Det är en no-brainer. Annars hade du inte dragit de här patetiska försöken och så här hänvisa till kommunallagen. Tycker ni det är dags att gå till beslut? Bra, då gör vi det. Det finns två förslag, bifall till styrelsen och bifall till motionen. Jag ställer de två förslagen mot varandra. Är det fullmäktiges mening att bifalla styrelsens förslag? Ja. Ska bifalla motionen? Ja. Jag finner att vi har beslutat enligt styrelsens förslag. Nu har vi nog skrivit hur ni ska rösta redan. Alltså inte hur, utan hur ni ska bära er åt. Nej, du får skriva om det där. Ja, det förstår jag. Ja. Ja. Nej, för att... Ja. Det trodde jag var kvar. Nej. Ja, men då kör du någon gång till. De som... Vänta. Ja, jag väntar. Jag tänkte bara berätta vad de ska rösta på. Jo, de som röstar för styrelsens förslag röstar ja och de som bifaller motionen röstar nej. Och nu sätter vi igång voteringen. Saknas nu då? Det borde vara en till som röstar. Det är ingen som har misslyckats med att rösta. Är det Gunilla som har svårt? Ja, men nu har vi alla. Nu har vi alla. Och fullmäktige har beslutat enligt styrelsens förslag med röstsiffrorna 38 för styrelsens förslag, 30 för motionen och 2 stycken avstått. Det är därför som Vänsterpartiet menar att vi borde göra en plan för utbildningsinsatser för verksamma som man redan idag vet möter denna grupp ofta, till exempel inom psykiatrin då. Men att hänvisa till enskilda vårdcentraler att de för länge sedan blev HBTQ-certifierade visar bara att man inte tar frågan alls på allvar. Vi vet ju hur det ser ut på arbetsplatserna runt om, att människor slutar, det börjar nya människor och sådär, ny personal. Det behövs ständig påfyllnad och regelbundna samtal för att bibehålla en rimlig nivå på värdegrundsfrågorna. Marcus Allard, Örebropartiet. För någon timme sedan så röstade ni nej till att vi skulle införa det här med sms-livräddning. Det var dåligt, tyckte Vänsterpartiet. Nu står ni och förespråkar att vi ska ha mer HBTQ-certifieringar. Har jag förstått det rätt då? Jessica Karlqvist, Vänsterpartiet. HBTQ-certifiering är ju bara ett sätt att få ny kunskap på. Det andra kan ju handla om att man diskuterar frågorna på sin arbetsplats regelbundet. Och det behöver inte medföra några kostnader heller. Tack. Marcus Allard. Så motionen handlar om att ni ska initiera en diskussion om de här sakerna då? Ni står ju och pratar om att visst det är bra, jag tror att citatet var väl uttryckligen gällande HBTQ-certifieringar, alltså de här värdegrundsdiplomen, så citat, det behövs ständig påfyllnad för att upprätthålla nivån i utbildningsinsatser avseende värdegrunden, eller vad var det du sa? Men jag fick ju lite bekräftelse på min fråga och det är mest bara så här, jag vill bara visa prioriteringarna här. Att så här, man säger nej till en åtgärd som vi diskuterade i föregående, jag ska inte få kvar allt
allt för mycket där, men så här, som ändå rädda liv, som är väldigt konkret. Där röstar Vänsterpartiet nej. Trots att det enda man behöver göra det är att bara så här, släppa igenom det. Men nu, då går man upp, för det är den här typen av grejer som är liksom huvudfokus. Det är de här värdegrundsritualerna. Det visar prioriteringen. Det är bra tillägg till den andra debatten, bara för att liksom se. Återigen, så här, se vad är det för nivå vi har. Om det inte är någon mer talare på talarlistan tänkte jag fråga, är debatten avslutad? Svar ja. Här finns det två förslag, bifall till styrelsens förslag och bifall till motionen. Jag ställer de två sakerna emot varandra. Är det fullmäktiges mening att bifalla styrelsens förslag? Ja. Ska motionen bifallas? Ja. Jag finner att vi har beslutat in ett styrelsens förslag.